Sikta mot stjärnorna, högt i din himmel dit du vill nå. Finalen av Sikta mot stjärnorna med musikfriskusen och Fred Astaire-kopian Lasse Holm. Innerligen hjärtligt välkomna till vår stora direktsända final av 1995 års Sikta mot stjärnorna. Det är 24 november idag, innebär att det är en månad kvar till jul. Men jag och mina 14 finalister, vi firar redan julafton ikväll. Och vi kommer ge er mycket presenter i form av lysande underhållning under de närmaste 2 timmarna. Och det bästa av allt, ni där hemma är vår jury. Det är ni som tar ut vår klarast lysande stjärna i afton. Mer om detta lite senare i programmet. Nu ska vi möta startfältet. De finns här inne i the green room. Där ser vi Gene Simmons. Där ser vi Annie Lennox. Nordman. Nordman talar med Barbra Streisand och Bono och Joey Tempest och hela gänget. Detta är möjligt enbart i Sikta mot stjärnorna naturligtvis. Och om ni ser där så har vi 3 gentlemen som heter John Farnham, Elton John och Axl Rose. Det är de som är våra 3 tittarvinnare som har kvalificerat sig till vår stora direktsända final. Nå, undrar ni, och jag, hur kom detta sig att just de här 3 killarna kom till kvällens final? Svaret får vi nu när jag presenterar vår jury. Ingela Brink Forsman, Bengt Palmers och juryns ordförande Lasse Anrell. Lasse Anrell i smoking, det trodde jag aldrig jag skulle få se. Farligt nära maskerad, va? Ja. Mycket stilig och pling. Du är otroligt vacker, Bengt, alltid elegant. Nå, Lasse, varför blev det just dessa 3 tvåor? Ja, vi hade ju alltså 11 tvåor att gå igenom och vi i redaktionen och juryn tillsammans har alltså lyssnat och begrundat och jämfört och kommit fram till att det är de här 3 som är störst, bäst och vackrast. Störst, bäst och vackrast. Och som ett bevis på detta kanske? Just det. Och eftersom vi alltid får kritik för att vi väljer fel vinnare så har vi satt samman ett band med samtliga 2:or. Och om ni lyssnar på det här så får ni avgöra själv om vi tog fel. Somliga går med trasiga skor tills de har slutat gå. All you wanna do is ride around Sally. A feeling of complete another love as I do tonight. But the sun rolling high through the sapphire sky keeps the great and small on the endless round in the circle of life. Vedi canto tutti quelli che hanno voluto abbandonare. Come on!
kunna tro. Så ni ser ju själva vilken enormt hög standard vi har på våra tävlande. Och från och med nu kommer kvällen bara att bli bättre och bättre och bättre. Ja, för att den ska då bli ännu bättre så har vi en liten nyhet. Det brukar man må bra av i sådana här program. Nyheten består i att när låtarna spelas och sjungs här, redan då så kommer det här magiska telefonnumret att läggas ut. Detta för att undvika det kaos som vi i viss mån känner igen sedan förra finalen. Det är alltså så, om ni redan nu har bestämt er för vilken låt ni har som jättefavorit, så kan ni i slutet av den låten se det telefonnummer ni ska ringa. I övrigt är telefonslösarna öppna till 22 och 25 och ni får naturligtvis vänta till ni har hört alla låtar med att ringa in ert beslut. Lasse? Ja, det är hög tid att starta kvällens final och det gör vi med att före varje artistframträdande så har vi en liten kort återblick vad som hände inne på kontoret i höstas. Först ut idag är alltså Jonas Blum, född i Helsingborg, uppvuxen i Helsingborg och Ljungby. En dag tog han sitt pick och pack och flyttade till Norrköping. Här berättar han varför. Anledningen till att jag flyttade till Norrköping, det var ett band där uppe som heter Pole Position som jag spelar med nu. Just det. Som sökte ny sångare och de hade hört att jag var arbetslös då. Och så att jag flyttade upp till. Pole Position, tycker jag har hört det i periferin någonstans. Ni har gjort en egen CD? Ja, stämmer. Ja. 93 just det. Släpptes den och vi håller på med en ny nu. Eget material? Ja, det är eget material. Dessutom tycker jag det är skönt då att frökenrocken som vi i mitt tycke i alla fall har sett lite av tidigare faktiskt är slut nu och det här är motsatsen tycker jag, den absolut bästa rocken man överhuvudtaget kan höra. Jag tycker att det var väldigt mycket Axl Rose, det var lite Robert Plant. Det är ju inte kattskit det heller. Jag tycker nog att det var rätt bra, ja. Jag har egentligen inte så mycket att tillägga denna förträffliga analys som herr Anrell har givit. Det är egentligen är det bara så att jag anar att den här sjungs en halv tonsteg högre än originalet och bara det tycker jag är värt en jätteapplåd. Den absolut bästa rockmusik man kan höra enligt Anrell. Okej, vi får se hur det blir nu när han gör entré. Axl Rose i Guns N' Roses. Plats på scen för Jonas Blum! You please take me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Look out. Yes, there's a living under the sun. With your eyes all day, you say, you know, keep on putting more than burning in vain, you know, you suddenly give away me girls again. Cheetle and they give it a crime. Everybody's doing the time. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you. To meet a down on the city this remember. Why am I can't cry, remember? The sun you give us in it, have the debris. Heading on a cigarette that I can't see. Tell me you gotta believe. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't ya? Take me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't ya?
Johnson, Axl Rose i Guns N' Roses och Paradise City. Vilken kanonstart vi fick där, eller vad säger ni? Yeah. Kom Jonas, vi ska gå ner på terrassen här. Här kommer artisterna att sätta sig sen och förfriska sig. Jonas, du sätter er uppe någonstans och njuter av resten av kvällen. Tack för ett kanonjobb. Då går vi till den andra av våra finalister. Det är kvällens första kvinnliga deltagare. Hon heter Linda Howard. Hon är medicinsk intervjuare ifrån Göteborg. Inne på kontoret hade hon av olika anledningar svårt att bestämma sig. Du har tre stora intressen. Ja. Hunden, ja. Musiken, ja. Och pojkvännen. Mm. Kommer de i rätt prioritet där, eller? Nej. Hur skulle du vilja prioritera? Ja, det är så olika. Jag skulle vilja sätta pojkvännen först. Men då kommer ju hunden på andra plats. Och då kommer ju musiken på tredje plats och det är inte rätt. Så jag får nog ha alla tre på samma plats alltså. De får komma i en jämn ström där. Ja. Okay. Det här tycker jag var väldigt, väldigt bra. Du har precis av Whitney en stor röst, en varm röst. Du har ett starkt utspel, du är nyanserad, du har gospelkänsla. Så den här titeln I have nothing stämmer väl inte direkt. You certainly have a lot. Kvällens vinnare, Whitney Houston! Hjärtligt! Ektos Sand glädjer där när Linda Howard vann med låten I Have Nothing ur filmen Bodyguard. Här är hon tillbaka, nu som Whitney Houston! Forever, but don't make me collapse.
Tack Linda Howard som Whitney Houston. Sätt dig ner på terrassen och förfriska dig tillsammans med Jonas. Vi har nästa tävlande heter Jerry Karlsson. Han kandiderade som huvudrollsinnehavare i en musikal om just den artist han ska vara ikväll. Nämligen Jerry Lee Lewis. Här berättar han om hur hela började. När upptäckte du Jerry Lee? Jag kan väl ha varit en 13-14 år tror jag. När jag började fatta tycka, jag lyssnade mycket på blues i början. Mm. Och jag trodde att han spelade blues så jag köpte en tape av honom. Och men han spelade ju rock and roll. Mm. Så det var väl, han var den mest främste inom det området så det har blivit honom som en bättre förebild. Mm, du bara sa liksom, det bara högg till någonstans. Precis. Mm. Vilket ös! Och det är med en låt från 57, det är ganska fantastiskt. Du heter Jerry, du låter som Jerry. Du har fått till hans sångstil perfekt tycker jag, med falsetten och alltihopa. Största skillnaden är väl kanske att man hör vad du sjunger. Det här är första gången jag hör texten, måste säga. Och jag, till skillnad här från herr Arnell, tycker att dina Balls of Fire är lysande. För ett lustfyllt porträtt av en artist som alltid valt att underhålla till varje pris. Kvällens vinnare, Jerry Lee Lewis! Pling tyckte att Jerry Karlssons Balls of Fire var lysande. Det är så låten heter Great Balls of Fire. Det är dags för Jerry Karlsson och Jerry Lee Lewis! Shake my nerves and you rattle my brain. To my love, drive a man insane. Rub my wheel, but for the thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let that look, cause I thought it was funny. You came along, woo, me honey. Yeah, my mind, love is fine. Goodness gracious, great balls of fire. Gracious, great balls of fire. Som Jerry Lee, Jerry Lee Lewis. Tack Jerry. Bengt, du som varit med nu i två säsonger, jag vet att du har lite synpunkter på höstens omgång. Ja, det är ju så här att frågan som de flesta som tittar på Sikta mot stjärnorna ställer är ju, var kommer alla begåvade aktörer ifrån? Var kommer alla de här amatörtalangerna ifrån? Förra säsongen fylldes av 55 väldigt talangfulla tävlande och den här frågan inför den här säsongen var, skulle vi kunna hitta 55 till?
Jag tror nog att vi alla anser den frågan med ja besvarad. Vi vet vilka som är i finalen, vi har sett ett videoband på alla tvåorna. Och sen finns det ju alla de här som var otroligt bra och ändå inte kom med. Vi ska hylla dem med att titta på några av dem. Varsågoda. Distracted. Well, I'm thinking about the fireworks. In crazy ways, daughter, I got $1 million charm, cousin. I got headache and toothache and bad times too, like you. Imponerande minst sagt, och jag påminner om att alla sjunger live ikväll. Alltså alla sjunger här och nu med sina egna röster. Nu ska vi träffa en herre som heter Henrik Åberg. Han är 19 år och kommer från Härnösand, och det var meningen att vi skulle föra ett rätt seriöst samtal i kontoret. Men av en händelse så hade jag ett dragspel stående under bordet. Då kunde inte Henrik hejda sig. Du var alltså ett år när Elvis dog. Och jag kan inte för mitt liv begripa hur man som 18-åring kan plocka upp en sån här låt, en Elvis-låt, och sedan tar man då av ungefär hans 700 låtar, tar man just den här från 1961. Och sen gör man det så bra. Jag ska bara avsluta med att säga att jag kom på mig själv här och sitta fånigt leende bara. Vad Bengt menar, men inte finkänslig som han är, inte riktigt säger, är att av alla Elvis låtar väljer du den kanske absolut hemskaste. En geggig historia som man inte riktigt vet var den ska ta vägen. Kvällens vinnare, Elvis Presley! Ja, det gick verkligen undan när Henrik lödde på där med Säckenjärven Polka inne på kontoret. Betydligt lugnare blir det nu när han gör entré i Blue Hawaii. Henrik Åberg som Elvis Presley! Night and you and blue Hawaii. The night is heavenly and you are heaven to me. Lovely you and blue. Night of nights with you.
feeble night is young, and so are we, so are we. Dreams come true in blue Hawaii, and mine could all come true this magic night of nights with you. Som Elvis Presley. Vår andra kvinnliga finalist i afton heter Magdalena Lindström. Här inne på kontoret berättar hon om sin relativt korta karriär som fallskärmshopperska. Jag gick omkring där på stan och såg en affisch där det stod: vet du varför fåglarna sjunger, stod det. Mm, det är lite vackert. Ja, det är lite vackert. Så jag gick fram och tittade naturligtvis. Det var en rosa stor affisch här och så står det: hoppa fallskärm. Och så åkte jag upp dit och vi tränade sån här reservhopp och rullningar på golvet och allt sånt där i en hel dag. Och så dagen efter skulle vi hoppa. Och det var det värsta jag var med om. Och vi åkte upp i det där lilla pytteplanet och jag fortfarande försökte jag förtränga att vi kommer inte att hoppa ur ett flygplan, absolut inte. Men jag gjorde det i alla fall, på något sätt. Är det någonting du vill göra? Nej. Det vet jag det avslutade det. Hon har alltså, som Pling säger, väldigt speciella sångmaner som är mycket svårimiterbara. Hon har dessutom en klang i rösten som är hälften flicka, hälften kvinna. Du lyckas imitera både de här tänjningarna och böjningarna väldigt bra och även klangen. Nu var det så att det var en brevskrivare här som tyckte att jag var för tråkig och att Jonas Gardell borde sitta på den här stolen. Så om jag ska sammanfatta det här i en Gardellare så får jag säga: Magdalena, jag tyckte det här var skitbra. Jag höll verkligen på att smälla av, hör du. Annie Lennox. Bengt Palmers gjorde sin idag klassiska Jonas Gardell-imitation. När Magdalena vann, här kommer hon igen, Magdalena Lindström som Annie Lennox. Must be talking to an angel. Must be talking to an angel.
rösten som Annie Lennox i There Must Be An Angel. Pling, jag vet att du har något att säga om några. Mm. Det som är mest fascinerande med Sikta mot stjärnorna är väl själva förvandlingen. När en vanlig liten människa går in i dimman där och kommer ut på andra sidan som en fullfjädrad artist. Det är rena Askungesagan faktiskt. Och för att åstadkomma det här så krävs det en väldig massa jobb och tid i både smink och kläder. Och det finns några som är huvudansvariga för det. Och det är Tina Bengtsson och Kerstin Halvorsson. Vem ska det vara? Ja, Celine Dion. Celine Dion! I'd love a sleep in time. Simon and Garfunkel. Simon and Garfunkel! Just a poor boy, though my story's seldom told. I've squandered my resistance. Jag ska vara Placido Domingo. Jag ska vara counterhjälten Willie Nelson. Willie Nelson! Quite as often as I prepare. Monica Zetterlund. Stress och press och västan en krogera vandrar i helen sista jäntan i skogera. Jag ska vara Brian Adams. Brian Adams! I got my first real six string. Vi ska nu möta finalkvällens yngsta deltagare. Han heter Daniel Lindfors. Han är 15 år bara och kommer ifrån Umeå. Och inne på kontoret berättar han lite om sin personliga musiksmak. Vad lyssnar du på när du stänger in dig på rummet så här och sätter på dig lurarna då? Då är det 70-talsmusik som gäller. Typ vad? Disco. Disco? Ja, disco. Mm. Några, ja, eller rock och bra också. Några speciella discofavoriter? Village People, till exempel. Village People? Ja. YMCA, ja. Kanske till och med. Mycket bra. Ja, okej. Okay. Du har sagt så här att du vill hellre bli musiklärare än rockstjärna. Varför det? Ja, jag vet faktiskt inte, men varför jag nu har sagt det. Nej, men det är bättre att försöka se lite realistiskt nu. Och så sen råkar man halka in på, om man blir nu rockstjärna, så man klagar ju inte. Jag vill börja med att säga att du som bara är 15 år kan härma Elton så bra. Det är en prestation bara i sig, röstmässigt alltså. Du är kanske inte riktigt lika distinkt på höjden och inte riktigt lika mjuk i de låga partierna, men det är väldigt nära. Du har fångat Eltons nasala sångsätt och du wailar på sluttonerna, precis som han. Och ditt uttal är nästintill perfekt, så jag tycker du har en given plats på Lejonklippan. Daniel Lindfors, en av våra tre tvåor från tittaromröstningen. Här kommer han med låten Circle of Life. Daniel Lindfors som Elton John. From the day we arrive on the planet, and we can step in to the sun, and there's more to be seen than can ever be seen, and more to do than can never be done. And some say it's what we've eaten. Some say living lightly, but all our regret as to join the stampede. You should never take more than you give in the circle of life. It's the wheel of fortune, and it's the It's the
dream of a storm by the wayside, and some of a song to the stars, and some of us sail through our trouble, and some have to live with the scars. And there's far too much to take in here, and more to find that they could never be found. But the sun rolling high and through the sapphire sky keeps the great and small on the endless round in the circle of life. It's the wheel of fortune, and it's the leap of faith. It's the battle. Först 15 år som Elton John. Jag vet att Lasse Anrell har ett viktigt meddelande angående telefonomröstningen. Ja, vi har just fått reda på att TV4s växel och en del andra växlar också är fullständigt nedringda av människor som säger att det inte går att rösta. Men sanningen är den att för att kunna vara med och rösta ikväll, de här telefonomröstningarna alltså, så måste man ha en telefon som är AXE-ansluten, AXE-ansluten alltså. Det går alltså inte att rösta om ni inte har ett sånt telefonsystem. Tyvärr. Tillbaks till dig, Lasse. Då fick vi den informationen och vi går vidare i vår finalkväll med en herre som heter Pontus Östberg, 23 år från Göteborg. Vi får höra lite på kontoret vad han hade för framtidsplan och vad han tyckte om mitt sätt att ragga brudar i skidbacken. Ja, jag skulle ju gärna vill jag bli skidlärare, givetvis. Men samtidigt skulle jag vilja bli jobba som vingvärd eller någonting åt det hållet. Aha. Liksom inom turism, fast med show då. Okej. Det skulle ha varit jäkligt skoj göra det. Men du har väl fuskat lite som skidlärare, va? Jo, det har jag gjort. Jag har jobbat i Österrike 2 vintrar. Du har gjort det. Och då tänkte jag så här när jag såg den här bilden. Det här är ett typiskt sätt att ragga brudar på. Nej. Så det här ska man inte göra. Rent historiskt så kan man säga om den här låten att det här var låten som fick hårdrocken att bli, att urarta, skulle man till och med kunna säga. Det är en slags marschslager. Det är väldigt käckt och det är väldigt tillvänt för en ny publik, unga flickor, barn nästan. Det höll inte så länge, det gick ut för Europe. Hårdrock för flickor, det är feltänkt, det är en missuppfattning av ämnet, ungefär som om Dolly Parton skulle sova på magen. För att ha sjungit mycket, mycket likt kvällens vinnare, Joey Tempest! Så där glad blir man om man heter Pontus Östberg och vinner i det sista programmet före vår direktsända final. Här kommer han igen nu, Pontus Östberg som Joey Tempest! Yeah.
Och hela Europe bakom naturligtvis. Ska vi gå ner och sätta oss här Pontus på den tjusiga terrassen. Det här var alltså den första avdelningen med de sju första finalisterna. Varsågod sitt. Tack. För friska dig. Nu har jag sett alltså sju stycken av våra finalister. Och det är ju ni där hemma som är vår jury, så spetsa öronen extra noga. Ni ska göra valet senare. Nu vet jag att Lasse har en liten rev bakom örat. Är det inte så? Jo, jag ska berätta lite om den nervspänning som finns här, som ju inte bara artisterna känner utan även ibland vi i juryn. Och det var en gång i höstas när Pling skulle prata om Edith Piaf. Hon var väldigt nervös. Hon skulle säga en stor röst i en liten kropp. Hon sa så här: jag kommer inte att klara det. Bengt och jag, vi stöttade. Nej, jag kommer inte att klara, sa hon. Tänk om jag säger stora bröst och liten snopp. Och så här, men Bengt... Nej då, Bengt och jag sa, du kommer att klara det, och så här gick det. Jenny Boman som Edith Piaf. Varsågod, Kling. Precis som den lilla sparven Piaf så har du en stor röst i en liten kropp. Så där kan det gå till ibland när man gör television, inte alls som visas. Hörrni, sitt kvar där hemma, vi är snart tillbaka. Vi lämnar över till lite reklam. Final av Sikta mot stjärnorna. Jag vill först bara påminna igen om det som Lasse Anrell sa förut. Alltså alla som har telefoner som inte är AXE-anslutna, alla som har sådana telefoner kan tyvärr inte vara med och rösta. Beklagar detta djupt, men det är av tekniska skäl. Alltså, så att alla andra kan rösta av brinnande livet. Men axelanslutna telefoner måste vi ha. Vi ska nu möta läraren och musikanten Mats Svensson. Här berättar han varför han till 100% satsade på skidåkning för några år sedan. Ja, målsättningen var väl att bli en ny Gunde Svan då förstås. Det var det. Det har väl alla som börjar då. Mm. Men det höll inte riktigt. Det gjorde inte. Men jag vet att du höll nämligen på att spöa den norska superstjärnan Björn Dehli vid ett tillfälle. Ja. Kan du ge oss ett kort referat om detta? Ja, det var ett lopp, ett Eliuslopp i Arvika. Och jag hade precis ryggen på, det var gemensam start då, så att jag var precis bakom honom in i mål. Det var en skida som skilde ungefär, så att det är lite pinsamt där. Det hade varit en fin skalp att hänga på väg. Du kopierar Thåströms många, verkligen många manér väldigt bra.
och att du i synnerhet på långa sluttoner sjunger otroligt härligt falskt, precis som Thåström gör. Tack. För att ha hittat den kraft och känsla som utmärker utsatthetens artisteri. Vinnare Joakim Thåström. Mats Svensson tackade och bockade för segerapplåden. Nu kommer han tillbaks här som en demonisk Thåström i Märk hur vår skugga. Thåström. Bengt, jag vet att du som gammal musikant har lite att säga om våra duktiga musikanter just. Ja, det har jag. För att man skulle ju kunna säga att Sikta mot stjärnorna egentligen handlar om att skapa en illusion.
Sångarna skapar med sina röster illusionen av att vara någon annan välkänd artist. Och hur mycket smink, peruk och kläddepartementet här på studion hjälper till, det tror jag att vi alla har lärt oss att se. Jag skulle peka på några andra som också är mycket duktiga på att skapa den här illusionen. Jag talar om en handfull unga herrar från Göteborgs musikhögskola som under den här hösten har verkligen bjussat på sig själva för att underhålla oss. Vi har ikväll sett dem bakom Axl Rose, Elvis Presley, Joey Tempest och nu senast Thåström. Men jag tycker vi ska titta på en liten del av vad de i övrigt har gjort här under hösten. Varsågoda. Titta bara här på våra unga män som ödmjuka töntar när de kompar vår Jokkmokks-Jokke Roy Pettersson i Gulligullan. Samma herrar blir sedan bandmedlemmar i Creedence Clearwater Revival när de kompar Lennart Lindeberg som vår John Fogerty. Varpå de kastar sig in i den melodiska hårdrockbranschen och kompar Stig Gunnarsson när han gjorde John Bon Jovi Dead or Alive. Herrarna kompade sedan Elisabeth Karlsson som mamma Cass i låten Dream a Little Dream of Me som kom ut mitt under Flower Power-eran. Notera skjortorna. Jag tror inte dansbandslärare står på schemat på Musikaliska högskolan i Göteborg, men det hindrade inte våra dödsföraktande musikanter att på ett övertygande vis kompa Cleo Nilsson när hon agerade Lotta Engberg i Jag vill sjunga ut min glädje. Och avslutningsvis för att visa deras enorma spännvidd. Från dansband till grunge när de kliver in rollerna som bandmedlemmar i Pearl Jam och kompar vår Linus Pilebo i rollen som Eddie Vedder. Det ska böjas i tid, det som krokigt ska bli heter det ju, och det gäller i högsta grad nästa tävlande. Vi tittar in på kontoret och träffar Jannica Ahl. Du var redan som liten bebis ute och turnerade med din pappas band, var det inte så? Jo, man är uppväxt med bluegrass, så nu spelar jag själv. Dina karaktärsdrag, Jannica, har jag läst mig till lättretad, varmhjärtad och totalt oekonomisk. Stämmer det? Ja, det stämmer jättebra. När jag var på väg till studion till repetitionerna i morse, så hade jag väldigt ångest eller olust i mig. För jag visste att vi skulle börja hela den här programserien Sikta mot stjärnorna med någon som skulle imitera Jennifer Holliday. Och jag visste att det går inte. Så att tyckte jag var jättetråkigt. Nu har du visat att jag hade helt fel. Det är så här att Jennifer Holliday har en unik röst. Och den lyckas du imitera väldigt bra. Dessutom så har hon en hel del maner. Väldigt speciella egna manér som du också imiterar väldigt bra. Om jag inte hade den här mikrofonsladden så skulle jag ställa mig upp och applådera, så jag får sitta och applådera istället. Vinnare, Jennifer Holliday. Yep! Ja, Bengt Palmers olust och ångest blev ju till stor förtjusning när Jannica Ahl vann. Här kommer hon tillbaka som Jennifer Holliday i And I'm Telling You I'm Not Going. Living without you, I don't wanna be free.
som Jennifer Holiday. Nu ska vi möta en herre som kommer från staden Gränna vid Vättern. Han heter Fredrik Wallin och han jobbar och spelar idag med ett band som heter Bad Influence. Han hade inne på kontoret något att berätta om vissa problem i sina arvsanlag. Folk som känner dig väl, Fredrik, säger att du är ganska slarvig med tider. Jo, tack. Du gillar att vara uppe sent på nätterna. Ja. Du är en hypokondriker. Ja, och det är sant. Alltså. Det är du. Jag har varit sjuk hela tiden nu sen vi kom hit. Alltså, hela tiden. Vad är det för åkommor just nu? Ja, det är halsen för det mesta. Alltså. Mm. Och sen så får man ju diverse ont i alla kroppsdelar hela tiden. Alltså. Feber? Utslag. Ja, framförallt man går man och känner på mandlar och sånt och tror hela tiden att de är svullna. Mm. Precis innan man ska spela framförallt. Precis. Det kommer från min mor förresten. Det kommer. Ja. Det som kännetecknar Bono som sångare är en skrapighet och en mycket stor portion desperation och det som vi inom branschen kallar för vejlanden. Det gör du väldigt, väldigt bra. Du gör till och med hans slutsvansar som far iväg väldigt bra. Men å andra sidan så vill jag påstå att du till större delen sjunger renare än vad Bono gör live. Och det ska du ha ett väldigt högt betyg för. Mycket bra gjort. Mycket bra. Vinnare, Bono U2. Grattis. Tack. Grattis, Fredrik. Fredrik Wallin höjde obelisken i en segergest där. Här kommer han tillbaka som Bono i U2. I wanna tear down the walls that hold me inside. I wanna reach out and touch the flame, yeah, where the streets have no name. Wow. Well, I wanna feel the sunlight on my face. Well, I see the dust cloud disappear without a trace. I wanna take shelter from poison rain, yeah, where the streets have no name. Oh yeah, where the streets have no name. Where the streets have no name. We're still building, burning our love. Burning our love. When I go there, I go there with you. It's all I can do. Yeah. Do it. The city's a showed you a place. Oh, high on the discipline, yeah. Where the streets have no name. Whoa, where the streets have no name. Where the streets have no name. We're still building, burning our love. We're beating, blowing by the wind.
Tack Fredrik Wallin som Bono. Han är 32 år, kommer från Borås och heter Ulrik Arturén. Han är för övrigt den sista av våra tre tittarvinnare som har kvalificerat sig till finalen. Inne på kontoret så blev följande sagt. Du har ju en syster, Marie Arturén, som är flitigt förekommande på Svensktoppen. Jajamän. När får vi höra dig där? Nästa år förhoppningsvis. Jaha. Kommer en platta alltså? Januari. Med eget material eller? Blandat. Ja. Ulrik, du är ju inte bara en duktig musikant, du är ju också kockutbildad vet jag. Ja. Och har jobbat ganska länge som kock. Det är ju ett skapande jobb, varför slutar du med det? Ja, det blev för mycket, både musik och kockandet där. Det var lite svårt att byta bort sina helger då. Ja, men du fick byta pass och sådär. Ja, visst. Så det var att jobba, jobba, jobba. Men du är fortfarande intresserad av matlagning? För eget intresse så. Rockrösten som John Farnham har är ju som en rockröst som är som bäst tycker jag. Precis innan man når det stadiet när man gapar sönder den fullständigt. Där har du har rätt mycket mer röst kvar än vad John Farnham hade. Han har ju inte hörts av så mycket efter det här. Du är också dansbandssångare har jag förstått. Och med tanke på det så skulle jag väl vilja rekommendera Christer Sjögren att ta sig i brasan om dansbandssångare låter så här. Ja, huruvida Christer Sjögren ska ta sig i brasan eller inte råder det säkert delade meningar om. Men sant i alla fall att Ulrik Arturén kommer in som John Farnham. Chance to turn the pages over. We can write what we wanna write. We gonna make ends meet before we get much older. We're all someone's daughter. We're all someone's son.
Rickard Rydén som John Farnham och The Voice. Vi har nu tre artister kvar av kvällens final att presentera och turen har kommit till Niklas Persson från Nynäshamn. Förmodligen Sveriges nu enda levande Lucia med mörka glasögon och hel skägg. Men vad är nu detta? Det är jag som Lucia. Utveckla. Nej, det var på jobbet. De brukar ha ett Lucia-tåg varje år på mitt jobb då. Och de frågade mig om jag ville ha med för de behövde lite sångförstärkning. Och jag sa att jag ställer bara upp om jag får vara Lucia. Och så blev det. Du är rätt söt. Ja, det tycker jag. Ja du Niklas, där fick du väl till det. Jag tycker det här var oerhört likt Nordman. Och du har samma raspiga skäggstubb i rösten. Och samma vemod. Och du kanske har ett något ljusare röstläge, men den största skillnaden är att Nordman är dubbad i refrängerna och det är inte du, för det kan du ju inte göra med dig själv gärna. Så att jag tycker att du nöjd och glad kan vandra vidare. För en sånginsats som tar oss tillbaka till framtiden. Vinnare Nordman! Niklas Persson som genomgick en markant förvandling under programmets gång. Så där glad såg han ut när han vann. Nu kommer han igen som Håkan Hemlin i just Nordman.
Persson som Håkan Emin i Nordman. Jag kommer fram till kvällens sista kvinnliga deltagare. Och hon heter Åsa Lundin och kommer från Helsingborg. Inne på kontoret pratar vi om lite av varje. Så småningom kommer vi in på det där med musikal. En roll i en musikal, det är något av de saker du drömmer om. Ja, det har varit på. Om den chansen kommer nu efter kvällens föreställning då, vad skulle du vilja ha för favoritroll? Det vet jag inte. Funny girl. Funny girl, kanske? Ja, varför inte? Kristina från Duvemåla har ju precis haft premiär. Du var inte där på någon audition och prov? Nej, jag missade den. Varför det? Jag vet ju inte. Det var ingen som sa något. Jag vet inte. Skulle du ha tagit chansen om du sett? Absolut. Skulle jag ha gjort. Självklart. Du skådespelar, sjunger sådär som hon gör. Och sen så gör du det här märkliga hon gör med slutändelserna. Att hon sjunger alltså på konsonanterna. Children och du vet det här. Det har du lyckats väldigt bra med. Du kanske har lite mindre vibrato än vad hon gör, men det är bara en petitess i det här sammanhanget. Jättebra. Vinnare ikväll. Barbara Streisand. Åsa Lundin som segrade med låten People ur musikalen Funny Girl. Här kommer hon igen som Barbara Streisand. A person who needs people who need.
Åsa Lundin som Barbara Streisand. Lasse Anrell. Ja, efter att ha sett det här så ska jag tala om något som känns väldigt naturligt, nämligen dans. Jag ska göra det i formen av ett brev, undertecknat från några norrlänningar. Det är mycket prat om stjärnor och sånt i ert program, men de verkliga stjärnorna är ju dansarna. Det är de som gör programmet. Ni andra, ni i juryn till exempel, ni sitter ju bara. Vi ska se några välvalda exempel på hur mycket skickliga dansare finns i det här programmet. Finalkvällens sista nummer och vi ska få följa med in på kontoret och höra varför Axel Karlsson gjorde sin pappa så besviken. Axel, du lär ha sagt någonting som jag tyckte var jättehäftigt. Du sa så här: musiken räddade mig från skidåkningen. Vad menas med detta? Vem det nu är som har sagt det här? Det är du. Ja. Ja. Jo, jag åkte... Jag höll faktiskt på med sport en gång. Några år sedan nu. Längdskidåkning. Lite, inte så jätteaktivt, men ändå. Och sen kom man in på musiken och sen så kände man att det här är nog mer min grej. Liksom. Jag blir ingen Gunde Svan. Ledsen, farsan. När det gäller din röstlikhet med Gene Simmons så är den otroligt lik. Det ligger, jag vet inte hur man ska räkna på skala, men det är alltså synnerligen likt. I de här fotbollskörerna och sånt med kamraterna så är det svårt att utröna, men Gene och du har ju så att säga egna verser att sväva ut på och där är du riktigt, riktigt bra. Mycket bra. Till sist skulle jag vilja säga att jag hörde här att du och ditt band utbildar er till musiklärare på musikhögskolan. Jag skulle verkligen vilja säga att jag är orolig för blockflöjtsundervisningen i framtiden. Om det ska vara på det här sättet. Kvällens vinnare, Kiss! Axel Karlsson, huvudet högre, minst sagt, än alla vi andra. Hyllade som segrare. Och jag säger bara, I love it loud, Gene Simmons och Kiss! Hey,
Stockholm som Gene Simmons och Kiss. Det var väl en häftig avslutning, eller hur? Just det. Kom här nu. Din gamla bjässe. Sätt dig någonstans i skogen där. Kvällens sista artist. Jörn, ja, känner mig så. Jörn, ikväll är ni inte här för att bedöma, utan ni är ju här för att vara både informativa och tjusiga, och det är ni ju. Hur går det till här nu när vi ska rösta? Alla tittare. Några rätt så enkla regler gäller. Vi har redan fått klart för oss att det här med AXE-telefon, AXE-ansluten eller AXE-ansluten telefon är ett måste för att det här ska kunna fungera. Någonting vi kan tillägga är att alla får ringa in i så mått att det är liksom inga begränsningar när det gäller att från ett abonnemang får bara ett samtal gå, eller vill mamma och pappa och barn till exempel ringa in allihop så får de göra det. Rösterna kommer att samlas upp och rankordnas, eller rangordnas i 6 olika distrikt, vilket vi kommer återkomma till så småningom. Växeln är öppen till 22 och 25. Om ni ringer och ni får en upptaget ton eller ingen ton alls så lägger ni på, och som vilken smart människa som helst så lyfter ni luren efter ett tag igen och provar att ringa igen. Om det fortfarande är några oklarheter kring det här så kan ni gärna, vilket vi har tjatat mycket om den här säsongen, kolla text-tv sidan 671. I övrigt så ska det nog vara allt. Lasse? Det var en palmersk information som inte gick av för hacker. Nu är vi framme vid vår snabbgenomgång. Och som sagt, till snabbgenomgången är telefonnumren kopplade i underkant på varje artist. Passa på att ring nu. Telefonslussen är öppen till 22.25 som du sa, Bengt. Varsågod och titta på snabbgenomgången. Drive me crazy. A goodness gracious, great balls of fire. Blue and blue Hawaii. With all this loneliness, thy shoes. Great and small on the endless round in the circle of life is the wheel of fortune. I guess there is no one to blame. We'll leave in ground. Will things ever be the same again? It's the för Movits, kom hjälp mig och väl. Grav vårt över vår syster. Lill klockan klämtar till stor klockans död. I know.
would first be a person who needs people. Genomgången och vi ska göra så här att vi lägger ut telefonnumren en gång till innan vi går över till nyheter. Så vi är tillbaka klockan 22.45 och då väntar den dramatiska upplösningen. Välkomna tillbaka då. Hej så länge. Då är ni alla varmt välkomna tillbaka till upplösningen och dramatiken i vår direktsända final av Sikta mot stjärnorna 1995. Vi ska snart ringa upp våra regioner som är 6 stycken ikväll. Men innan vi gör det så ska jag förflytta mig bort här och sen ska jag då tala med Lasse Anrell lite grann om hur många som har ringt och hur själva den här omröstningen kommer att gå till nu. Jag kan börja med att berätta att telesystemet faktiskt den här gången har hållit. Jag kan också berätta att det har slagits ett nytt tittarrekord, ett nytt rekord för antal telefonröstare i en sån här tävling i Sverige. Förra året var det 459 000 som röstade. I år har 537 289 röstat. Och det alltså trots alltså att många i Sverige inte har kunnat rösta överhuvudtaget. Lasse. Det var en fascinerande uppgift du gav oss där. Hörde du, Pling, du ville säga någonting? Ja, för enkelhetens skull då så har vi delat upp Sverige i 6 regioner. Det är Nord, Mitt, Öst, Stockholm, Väst och Syd. Och på varje lokal-tv-station sitter en kollega till oss som hjälper oss att räkna ihop rösterna. Lasse. Nej, Bengt. Bengt? Ja, vad som då händer är att rösterna som är samman... tagna på de här olika regionerna samlade kommer att rangordnas. Och sedan kommer det de att ges en viss poäng som levereras hit. Man kommer alltså inte att tala om antalet röster som har kommit in, utan baserat på vilka som så att säga är segrare i varje region så kommer man ge dem en poäng enligt ett system som är känt från andra musiktävlingar i TV, om ni förstår vad jag menar. Där enligt det systemet ser det så att ettan får 12 poäng, tvåan får 10 poäng, trean får 8 poäng, fyran får 6 poäng, femman får 4 poäng, sexan får 3 poäng, sjuan får 2 poäng och åttan får 1 poäng. Lasse? Då är vi klara att börja anropa våra regioner. Och jag säger först Region Norr, Petra Nordlund på TV Norrbotten, är du där? Jajamensan, jag finns med. Hej Petra. Hej Lars. Vad säger du om över 500 000 människor har ringt? Fantastiskt. Visst är det otroligt. Du, med tanke på det snökaos som rådde här i Göteborg förra helgen, hur har ni, fått någon vinter uppe? Jo, den kom nog för ett bra tag sedan. Den gjorde det? Ja. Du låter luttrad. Jo. Är du, är du inflyttad eller är du norrländska? Jag är infödd norrbottning. Okej. Vad gör du på TV Norrbotten? Jag jobbar som programledare. Ja. 5 dagar i veckan. Okej. Då är vi kollegor, du och jag. Ja. Nu Petra. Nu är vi väldigt sugna på att höra ditt resultat från din region. Vi börjar nerifrån. Det blir Joey Tempest då. En poäng. En poäng till Joey Tempest. Sen har vi Jennifer Holiday. 2 poäng. 2 poäng till Jennifer Holiday. John Farnham, 3 poäng. John Farnham får 3 poäng av Norr. Whitney Houston, 4 poäng. Whitney Houston får 4. Sen har vi Håkan Hemlin, Nordman, 6 poäng. 6 poäng till Nordman. Sen har vi Umebon, Elton John, 8 poäng. Jaha ja, Elton får en 8 poängare från Norr.
Gene Simmons, Kiss, 10 poäng. Gene Simmons får 10:an. Och vem får 12:an, Petra? Återstår Elvis Presley, 12 poäng. 12 poäng till Elvis Presley. Henrik Åberg får en 12-poängare. Jaha, det var en intressant start, minst sagt. Och vi går då till min gamla vän Lars Gustafsson på TV4 Jämtland. Hej, är du där? Hej, jag är här. Och då säger jag Lars, prata på. Ja, tack ska du ha, Lars Holm. Det var inte mycket, hörru du. Nej, det är inte, men det är en snygg bild ni har fått tag i alla fall, tycker jag. Du tycker det, va? Ja. Är du mest känd för din programledarroll i Prata på eller som musikant i Las Vegas? Det är väl någon slags blandning. Hur är det med dig? Hörru du, om du frågar mig personligen eller av kommersiella skäl? Ja, kommersiella skäl, det är intressant. Det diskuterar vi om sen. Ja. Du, ja. Lars Gustafsson. Ja. Ni är flera som tittar på finalen upp hos dig, vet jag. Hur har diskussionens vågor gått? Jo, det är som det är en fredag där vi sitter och tittar på redaktionen. Vi är oense som vanligt här. Men jag tror att vi har fått hjälp av alla andra här uppe och fått ihop en slags lista i alla fall. Okej, då vill vi ha den nu. Ja, det får du. Tack. Annie Lennox får en poäng. Annie Lennox får en poäng. Jerry Lee Lewis har fått 2 poäng. Jerry Lee Lewis får 2 poäng. Sen följer Jennifer Holliday som får 3 poäng. 3 poäng till Jennifer Holliday. Hon har 5 sammanlagt. 4 poäng går till Whitney Houston. Whitney Houston, 4 poäng. 6 poäng till John Farnham. John Farnham får en 6:a upp hos dig. 8 poäng. Har vi gett till Håkan Hemlin Nordman. Nordman får 8:an och nu blir det spännande. Det är det. 10 poäng till Gene Simmons. Andra 10:an rad för Kiss. Ja. Och 12 poängen tänker vi ge till Elvis Presley. Jajamensan. 12 poäng till Elvis Presley. Vad säger Lasse Anrell? Hur är det? Ja, ställningen just nu är alltså den att Elvis leder med 24 poäng. På andra plats ligger Kiss, 20 poäng. På tredje plats har vi Nordman med 14 poäng. Och på fjärde har vi John Farnham med 9 poäng. Och sen har vi Elton John och Whitney Houston med 8 poäng. Då anropar jag Region Öst och Ulf Holmertz. Hej och tack för senast. Tack, själv förresten. Hur mår du? Jo, jag mår mycket, mycket bra. Du var ju med oss förra året då Olle Nilsson vann som Lennon. Vad tror du om Norrköpings chanser i år? Har vi någon representant? Jo, vi har Jonas Blum. Det har vi. Just det. Norrköpings chanser i år från vår horisont är kanske inte så där jättelysande om man säger så. Mm-hmm. Men vi har bestämt oss, vi som sitter och tittar på det här, att hade Lasse Anrell ställt upp som Tintin hade han fått 12 poäng. Tintin. Kärt barn har många namn. Nu lägger vi till samling Ilskpigg och dylikt, även Tintin. Ulf, nu är vi spända på din röstsammanräkning. Och då börjar jag med att säga att vi gav Jennifer Holliday 1 poäng. Jennifer Holliday 1 poäng. 2 poäng till Joey Tempest. Joey Tempest och Europe för 2 poäng. Och så kom vi till den där skötten då. Axl Rose, 3 poäng. 3 poäng till Axl Rose. Och skönsjungande Whitney Houston får 4 poäng. 4 poäng till Whitney Houston. 6 poäng, John Farnham. 6:an går till John Farnham. Och till nyss utkomne Håkan Hemlin, 8 poäng. Andra 8:an till Nordman. Och så till tungstäpparen tänkte jag säga, Gene Simmons, 10 poäng. Gene Simmons får sin 3:e 10:a. Och min ungdomsidol får 12 poäng, Elvis Presley. Elvis Presley, Henrik Åberg får sin 3:e 12:a. Och vi anropar Martin Örnroth i TV4 i Stockholm. Hej Martin. Har vi Martin med oss? Jajamensan. Hej Martin. Tjena, vilken kväll. Vilken kväll, vilken fest. Ja. Och vilka professionella amatörer.
Verkligen, det var jättekul att lyssna på er. Spännande. Kul. Är det många som har ringt upp hos dig i Stockholm? Ja, det är ett stort engagemang och det tycker jag det är verkligen roligt. Ja, du hörde ju de enorma telefonsiffrorna, över 500 000. Det är imponerande att systemet pallar. Ja, verkligen. Men de lärde väl sig från förra året. De gjorde väl det. Martin, vill du nu ge oss dina röster? Jajamensan, så här har man röstat i Stockholmsregionen. Jerry Lee Lewis, en poäng. Jerry Lee Lewis får en etta. Joey Tempest, två poäng. Två poäng till Joey. Tempest to Europe. John Farnham, tre poäng. John Farnham får en trepoängare. Jennifer Holiday, fyra poäng. Fyra poäng till Jennifer Holiday. Whitney Houston, sex poäng. Sex poäng till Whitney. Håkan Hemlin, Nordman, åtta poäng. Nordman får åtta. Också Gene Simmons, tio poäng. Tio poäng till Axel Karlsson som Gene Simmons. Och Elvis Presley, tolv poäng. Elvis Presley får 12 poäng. Henrik Åberg från Härnösand. Ja, Pling, kan du ge oss en kort summering nu? Det är kanske inte så svårt. Nej, det är toppen är ju oförändrad. Det är ju Elvis som ligger etta med 48 poäng. Andra plats, Gene Simmons på 40 poäng. 10 poäng mindre, 30 alltså, har Nordman på tredje plats. Och fjärde plats delas av Whitney Houston och John Farnham. Båda har 18 poäng. Tack, Pling. Vi anropar nu Lennart Persson i Region Väst och TV4 i Göteborg. Hej Lennart! Hallå, hallå Latif! Hej! Det är en sån fest ni har. Ja, visst är det. Visst är det en härlig stämning. Du, jag pratade om snö här med Petra uppe i Norrbotten förut. Men du var ju med om en riktig värsting förra fredagen. Kan du berätta kort om snökaoset? Ja, då var ju det TV-hus du sitter i just nu, Latif. Då var det som en inbyggd iglo. Det var snö överallt i Göteborg och vi kunde knappt ta oss utanför dörren. Det var till och med strömlöst i TV-huset i Jonsered, där alltså siktar mot stjärnorna studion finns. Så att det var becksvart, vi kunde inte sända därifrån utan vi fick åka till TV-masten vid Brudarmossen och trycka in oss där för att få ut våra bilder överhuvudtaget. Men det lyckades? Det lyckades till slut efter många om och men, ja. Okej. Okay. Ikväll får vi sticka emellan med något annat än musiken. Ikväll har vi faktiskt tänt ljus här i Göteborg därför att imorgon är det någonting som många tycker är väldigt trist. Det är nämligen en demonstration i Göteborg. Nazister demonstrerar på Göteborgs gator. Och som en motprestation mot detta så uppmanas folk att tända ett ljus. Och det har vi gjort här ikväll. Ett ljus mot nazism och rasism och främlingsfientlighet. Och det kan vi väl uppmana alla andra att göra också. Då tänder vi ljus i hela vårt avlånga land för detta. Det tycker jag var en tankvärd uttalande av Lennart Persson. Tänd ljus mot nazism och våld och annat elände. Nu går vi på röstningen, Lennart. Ja, vi ska se om vi kan kasta om allting här som ni har byggt upp ikväll. Vi ska ge rösterna från västsvenskarna och göteborgarna. Är ni beredda? Yes. Okej, okay. Då börjar vi nerifrån. Jerry Lee Lewis, en poäng. Jerry Lee Lewis får en etta. Joey Tempest, två poäng. Två poäng till Tempest of Europe. Jennifer Holiday, tre poäng. Jennifer Holiday får en trea. Och så hemmafavoriten, Whitney Houston, alltså Linda Howard från Göteborg, fyra poäng. Fyra poäng till Whitney Houston. Håkan Hemlin, alltså Nordman, sex poäng. Här fick Nordman en sexa av det, ja. John Farnham, åtta poäng. John Farnham får sin första åtta, tror jag. Gene Simmons, alltså Kiss, tio poäng. Och en säker tia på Axel Karlsson som Gene Simmons. Och så är det olidligt spännande då. Vem får tolvan? Jo, Elvis Presley, tolv poäng. Henrik Åberg. Elvis Presley får sin femte tolva. Ja, Bengt, ge oss en summering. Ja, det är väl så här att för att använda en klyscha i sånt här läge så tycker man börjar kunna se ett mönster, Lasse. Och det är faktiskt dessutom så att
det här mönstret måste brytas väldigt, väldigt kraftigt för att någon ska kunna stoppa Henrik från att bli detta års Olle Nilsson. Vi har alltså en situation där Elvis leder på 60, Kiss på 50, följer på 50, Nordman på 36, Farnham på 26, Whitney på 22, Jennifer på 13 och Elton på 8. Tack Bengt. Vi anropar Region Syd och Bosse Turin på TV Skåne. Hallå Bosse. Tjena. Hej, tack för förra finalen. Tack så mycket. Sitter du själv? Det gick ju fel den också. Ja, sitter du själv eller har du din familj eller några goda vänner omkring dig? Jag har familj och goda vänner också. Ja. Och de har sex olika vinnare, så de ska vi inte tro på. Nej, då ger du oss dina röster omgående. Så ja, då ska vi kasta om den här listan riktigt ordentligt då. Ja. Ja. En poäng till Axl Rose, Guns N' Roses. En poäng till Axl Rose. Två poäng, Jennifer Holiday. Två poäng till Jennifer Holiday. Tre poäng tyvärr till den ena skåningen, Jerry Lee Lewis. Jerry Lee får en tre av dig. Fyra poäng, John Farnham. Fyra till John Farnham. Sex poäng, Whitney Houston. Sex till Whitney Houston. Åtta poäng, Nordman. Nordman får en fjärde eller femte, åtta tror jag. 10 poäng, Gene Simmons i Kiss. 10 poäng till Gene Simmons. Då håller i det nu. Ja. Yeah. 12 poäng, Elvis Presley. Elvis Presley! Vi har en vinnare. Vi har fått en vinnare. Ja, då kallar jag upp Sitta mot stjärnornas vinnare 1995, Henrik Åberg alias Elvis Presley. Välkommen upp på scenen. Folkets jubel. Henrik. Grattis. Grattis till en fullkomlig jordskredsseger. Det liknar en Carola-vinst, ska jag säga. 6-12 i rad. Hur känns det? Ja, detta är inte sant alltså. Det är inte sant. Är du lycklig? Fruktansvärt, fruktansvärt. Ja, vad roligt. Ja. Har du något spontant att säga till dina alla röstande tittare? Får tacka så fruktansvärt hemskt mycket. Och så en hälsning till Danmarks Elvis-vänner som jag har haft kontakt med. Du har haft kontakt med Danmarks Elvis-vänner. Mm. En glad och lycklig Henrik, naturligtvis. Och det är inte bara det att du har funnit den här fantastiskt tjusiga och mycket tunga obelisken. Mm. Nu ska jag be att få presentera Lasse Weiss, TV4s programchef. Här kommer han. Hej Lasse, välkommen. Där har du din mick i pratan. Jag har en. Han har, okej, då tar jag den micken så slipper du prata i den. Henrik, fantastisk Elvis Presley. På oss på TV4 är jag säker på från miljoner människor i Sverige ikväll. Då ska du få ett pris av oss, vinnaren 1995. Priset är att du får delta som Sveriges representant i den stora internationella Sikta mot stjärnorna-finalen i Holland. Den 13 april nästa år. Men vi har dessutom ett annat pris. Vi har dessutom ett annat pris från oss på TV4 som innebär att tillsammans med en vän, en käresta, så får du åka vart du vill i världen på den konsert du väljer och den artist du vill se någon gång inom den nära framtiden. Grattis, tack så mycket. Har du någon kommentar? Det måste vara dolda kameran. Det måste vara dolda kameran. Hörrni, Henrik Åberg har gjort en brakseger här ikväll med sin Elvis Presley och Blue Hawaii. Nu är det inte bara Henrik som har bidragit till att den här kvällen har blivit en otrolig festkväll. Vi har ju 13 andra fantastiska aktörer. Kom upp på scen. Motta folkets jubel. Här kommer det nu att delas ut blommor och annat. Och naturligtvis, när vi står samlade så här, så vill vi höra vinnarlåten med Henrik Åberg.
Blue Hawaii. Sikta mot stjärnornas segrare 1995. Henrik, jag tar obelisken. Gunilla kommer med mikrofonen. Gunilla Olsson, vår koreograf, överlämnar den med varm hand. Och så får vi höra Blue Hawaii. Night and you and blue Hawaii. The night is heavenly and you are heaven to me. Love you and blue Hawaii. Loveliness, there should be love. Come with me while the moon is on the sea. The night is young and so. In blue Hawaii, and mine could all come true this magic night of nights with you. Come with me while the moon is on the sea. The night is young, and so are we, so are we. Dreams come true in blue Hawaii, and mine could all come true this magic night of nights with you. Tack så mycket.